kilometer. Och då kommer Francis som på andra plats där försöker. Ja, spelare. Och där spelar det skickligt med Marcus från så stängare. Och det gick ju till Francis här kör på länge. Och där får jag också. Jag funderar på det. Skickligt om det är geografi då. Här har vi gått en tid och fall i mitten där. Samt med Olsson och Thank you.
så går det gjennom kompisen som var med Lepsjelu, og vår brøys. Thank you.
Jansen opp av Nikolas Andersen, opp på han med Kevin Jansen. Dere kan ikke bakke på Halvorsen til Jansen, og der spiller det bjergeværne, og Halvorsen går inn i Thank you.
och tappa några meter på tonen. Ja, det var ju inte bra för Sverige heller. Det är inte det ligger på fjärde om idag, det här blir det Thank you.
som har følge med på året og røker som barnet som sier sikker her. Det var det. Steve Sonny, NMK Hønefoss.
I år nummer 1, Ben Kristensson från Ryksdalens FK. I år 160, Henning Solberg. Och vi har 48, Olle Kristian Åmås, han är på ringsaken från Vimhavet. Det är klart! A-final i Sinuten alldeles strax. Det är precis det du säger då, det håller. Ja, det gör det. Du håller på att skruva en massa. Någon som helst säger.